Hej! Det ska nu bli en genomgång om logaritmer och vi fokuserar på en ny sorts logaritm som kallas för naturliga logaritmer. Vi utgår ifrån det som är känt, nämligen logaritmer med basen 10. Och Vad menade vi med logaritm? Jo, det var ju exponenten när ett tal skrivs med 10 som bas. Och vi tar några enkla exempel. Logaritmen för 10 ja, är lika med 1 eftersom 10 upphöjt till 1 är det samma som 10. Logaritmen är exponenten när talet skrivs med 10 som bas. Och det innebär att logaritmen för 100 är 2 eftersom 100 är 10 upphöjt till 2. Exponenten är 2. Skriver jag 10 upphöjt till 7,2 så är det bara att läsa av för att se vad logaritmen är. Logaritmen är ju exponenten och den är 7,2 här. Jag kan välja att skriva om talet 100 med 10 som bas. Det naturliga är ju såklart att skriva det som 10 upphöjt till 2. Men jag kan också skriva det som 10 upphöjt till logaritmen för 100 om jag inte vet att det ska vara en 2 där. 10 upphöjt till logaritmen för 100 för det är ju 2. 10 upphöjt till 2 blir det där då. Vill jag skriva om 5 med 10 som bas så kan jag alltså skriva det som 10 upphöjt till logaritmen för 5. Och I det här fallet så vet vi inte vad det värdet är. Vi vet inte vad exponenten ska vara. Vi kan slå ut det på miniräknaren och få ett värde. Men 5 är det samma som 10 upphöjt till logaritmen för 5. Vi har sett här nu att det finns ett intressant tal som kallas för e. och det är talet är intressant eftersom vi får en väldigt enkel derivata när vi deriverar e uppe till x. Därför så är det också en typ av logaritm som är väsentlig och som man har stor användning utav. Logaritmen med basen e ska vi prata om nu. Ja, då är det så att när det gällde 10 logaritmer då kallar vi det för Lg. eller Vi skriver det som Lg och vet att det är basen 10. Basen E skriver vi som Ln. Det här kallas alltså för naturliga logaritmer och den skrivs som Ln. Skriver jag logaritmer med en godtycklig bas, till exempel basen 3, hur ser det ut? Jo, då skriver jag ut logg och så en liten trea där som ni kanske kommer ihåg. Det här betyder tre logaritmen för 15. Men nu ska vi alltså fokusera på de här naturliga logaritmerna. Här hade vi att ln e är lika med 1. Det ser vi därför e, här står det en osynlig etta ln e upphöjt till 1 och det är 1. Vi tar det till exempel. ln e upphöjt till 2 är såklart 2. Exponenten är 2. eller ln e upphöjt till 7,2. Ja, det är 7,2. Och på samma sätt som 100 kunde skrivas om som 10 uppe till Lg100 så kan 100 skrivas om som E uppe till Ln100. Och sista exemplet, 5, kan alltså skrivas om som E uppe till Ln5. Att göra sådana här omskrivningar blir väldigt användbart när vi sedan går vidare för att hitta derivatan av en exponentialfunktion med en godtycklig bas. Än så länge kan vi bara derivera en sådan funktion när basen är E. Vi påminner oss om logaritmlagarna. För det första har vi själva grunddefinitionen på logaritmer. Här har vi tio logaritmer. Vi vet att om y är 10 uppe till x betyder att x är lika med y. Och nu har man alltså lagt till den här i vår formelsamling. y är lika med e upp till x betyder att x är ln y. Och sen har vi också de här logaritmlagarna som vi har tränat på tidigare. Det finns något som säger att logaritmen för x plus logaritmen för y kan skrivas om som logaritmen för x gånger y. Eller lgx minus lgy kan skrivas om som logaritmen för x delat med y. Och Logaritmen för x uppe till p kan skrivas om som p gånger lgx. Den här omskrivningen har vi använt när vi löser exponentialekvationer. Logaritmlagarna gäller naturligtvis oberoende av vilken bas vi har. Och här har jag då preciserat dem. När vi har basen e så den första LNAB är det samma som a plus LNB. Det var den första lagen fast skriven på omvänd väg. a delat med B är det samma som a minus LNB. Och LNA upp till P kan skrivas som P gånger LNA. Vi tar ett par exempel. Först handlar det om att skriva om tal i potensform med basen E. Och har vi då talet 17 så vet vi att vi kan skriva om det som e upphöjt till ln 17. Har vi talet 5 upphöjt till x? Ja, hur skriver vi om det? Ja, då måste jag börja med att tänka hur skriver jag om femman? Jo, femman skriver jag som e upphöjt till ln 5. Och då ska ju det talet tas upphöjt till x. Och hur hanterar jag det här? Jo, det där kan ju skrivas om ytterligare enligt en potenslag som ser ut så här. a upphöjt till x upphöjt till b kan jag ju skriva om som a upphöjt till x gånger b. Jag multiplicerar alltså de här två exponenterna. Och Vi har alltså e upphöjt till x gånger ln5. Jag väljer att skriva x före ln5 därför att det blir tydligare på det sättet. Då finns det ingen risk att man misstolkar och tror att det står LN5X om jag skriver X före. Skriver om på enklare form. Om vi har Lg10 upphöjt till 3 ja, det vet vi ju. Det är bara att läsa av. Exponenten är 3. Ln är upphöjt till 7 på samma sätt. Exponenten är 7. Så har vi e upphöjt till Ln3. Vad blir det? Ja, här står det ju att jag ska höja upp E till det här och det här är ju exponenten när, när man skriver talet 3 med E som bas. Det är det som står här. eller 3 exponenten när 3 skrivs med E som bas och här står, ju det, står det ju så E upphöjt till det talet alltså är resultatet 3. Det känns ovant i början men man tränar på det här. Till slut blir det en självklarhet. Man behöver inte fundera så mycket för att göra den typen av omskrivningar. Vi avslutar med två ekvationer. Lös ekvationen 2 gånger e uppe till x är lika med 5. Första steget är att jag försöker få e uppe till x ensamt på vänster sida genom att dividera med 2. Här då är jag alltså ute efter exponenten x här, som gör att resultatet blir 2,5. Och det talet kallar vi för LN2,5. Helt enligt definitionen på logaritmer. Och här kunde jag naturligtvis slå ut ett närmevärde om det frågades efter det genom att mata in den där på miniräknaren. Vi tar nästa exempel LN4x är lika med 12. Jag visar två varianter för att lösa den här. Den första är att gå direkt på definitionen om L för någonting är 12 så betyder det att det är exponenten som är 12 när talet 4x skrivs med e som bas. Och Gör jag det så ser det alltså ut så. 4x är e uppe till 12. Och jag fortsätter lösa den genom att få xet ensam, det vill säga dividera med 4. Vi har x är lika med e uppe till 12 dividerat med 4. En annan variant är att tänka så här att jag skriver om båda leden med e som bas. Då blir det alltså på vänster sida e uppe till ln 4 x och på höger sida e uppe till 12. Och Nu vet jag ju att e uppe till ln 4 x helt enkelt betyder 4x. Och jag hamnar där. Och sista steget då, precis som i förra fallet. Dividera bort fyran och jag har x är lika med e upp till 12 delat med 4. Det var allt för den här gången. Tack och hej!